Hej hej och hjärtligt välkomna till Kläppens videoblogg. Just nu jobbar vi dygnet runt för att förbereda Kläppen inför en ny härlig vintersäsong. I helgen bjöds vi på riktigt härligt vinterväder. Termometern visade minus 15 grader och alla snökanoner gick för fullt på berget. Som ni vet så brukar vi alltid dela med oss av Kläppenlivet, så vad passar inte bättre än att dela med oss lite härliga vybilder från i lördags.